Och så har HD varit på besök hos buddhistmunkarna i Åstorp. Det tempel som man från början byggde blev inte godkänt och är idag istället en så kallad vihara, en bostad för munken. Här råder lugn och stillhet med meditation och böner. Ett reportage om detta kan du läsa i dagens tidning och på hd.se. Arahato, Arahato, Samma, Sambuddhassa.